Hej och varmt välkomna till ännu ett avsnitt med Festligare. Jag heter Julia och idag ska vi göra en shot för att äntligen så är det ju kanelbullens dag som närmar sig. Så det ska vi göra tillsammans med Likör 43. Då börjar vi med 2 centiliter Likör 43 i botten. Och sen fyller vi upp med kaffe som vi har blandat ihop med lite kanel och kardemumma för att få den här härliga smaken. Och då använder vi oss av en sked för att göra den här fina skiktningen på shotten. Har vi den så nära ytan som möjligt för att få ett trevligt skikt. Och sen tar vi grädde på toppen. Då har vi vår kanelbulleshot. Och pricken över dit så kan vi garnera med en liten kanelstång. Glad kanelbullens dag! Och om ni vill hitta lite fler recept så är det bara att gå in på festligare.se så ses vi där. Hejdå!